Åh jävlar, det är minst två skott till. Minimum två skott, det är en och stim. Jag kör det här blåa huset. Åh jävlar, det gör jag inte alls. Jag var fett lost. Jag kör samma hus som dig, Jonk. Fan, det var ingenting i hundskön. Det är med mig. Är du uppe hos mitt eller Anton? Ja. Fuck, jag fick inget vapen. Jag kommer. Wow, shit. Jag kommer blåa avers. En ligger nere i häppen. Jag knockar honom. Okej. Fan, mitt Fortnite-lag. Knockar en. He's fucking dead, son. One of the fiend loot. Nice. Kan den plocka upp sakerna? Wow. Vi är så jävla utspridda nu alltså. Du har knockat den, Olle, eller? Ja, dödat helt. Right. Jag tänker bara mest på hans mates typ åt dem där. Ja, det är ju folkhusen längst bort alltså. Ja, vid kakan. Jag har tagit den här. Nej, jag kommer dö. Åh, shit. Vart är folket? Är det folk här vid mig? John Kallan i shotgun. Jag har en pump till dig. Okay. Jävla död. Minishield här inne, John. Ja, sen jag slurp. Så jag bandage och sen slurp. Jag kommer kakta folkan. Nej, fuck! Jag hade hon. Du fucking driver, han kommer finisha. Shit, jag har en lila scar. Tror han finishar dig? Nej, skynda, om ni skyndar. Skjut mot honom, skjut mot honom. Ja, jag hinner. Det är Suno! Ah, Suno! Vad fick du han? Fucking hjälte. Det är en till där. Jag är på väg. Vart är han? Jag visste att han var låg, för jag hade träffat honom redan. Han är på taket. Jag har 20. 20, 18. Jag kommer till dig. Jag visste att han var låg, för jag hade typ tagit hela hans jävla hopp innan. Jag har den. Jag har den också. Ja, hur mycket har du kvar? 6 sekunder. 5. Ja, men jag har den. Elangos! Jag har honom! Elangos! Tack så mycket. Jag är ju riktigt hårt. Men det är kakto också. Men jag har inte tagit med mig. Nej, här. Ta med kittet. Jag har ett. Där också. All right, fint. Anton. Tack, pappa. Tjena. Ja, jag säger bara på den. Vi har zonen, soft. Soft. Huset bredvid Rickhouse, tror du att det är lootat? Rickhouse. Bredvid Rickhouse. Det är någon av er. Jag renoverar kök. Jag hörde någon som sprang. Jag har en stor shield och en jag har 75. Jag håller på att renovera köket just. Är det någon av er som är i det här huset? Ja, jag powerar vid dig. Det är fan någon annan. Ja. Jag ser den. Död. Eller knockad. Han är fan svår. Oj. Den kan du få ta kakt om du vill. Jag har minus. Ja, ska du ha den där blåa? Ja, den hade jag. Sorry. Jag har minus och stor skiter i kakan. Nice. Dog han dir eller? Nej, knockar bara. Fälg. Om någon vill ha en minigun kan ni få min. Åh, känns det bra då. Jag har plats för den, jag kan. Alltså jag har också plats, men... Jag står det. Kör det, hårde. Ser ni mig, killar? Fan är du då? Va? Now you see me, now you don't. You can't see me. Det... Nej! Va? Fan, Olle, du slog sönder trädet. Vad då?
Nej, det var mitt träd. Mitt träd. Jag högg det först. Nej, jag hade ju redan suttit där uppe. Men jag har det ju på film. Ja, men ljuger. Jag skiter väl i filmen. Ja, gud, nej. Du slogs under min proportionella halva av det där trädet. Gör man sånt egentligen? Jag bara rumman hittar Belganien. Dålig stil. Jag diggar inte din stil. Jag gillar din stil. Wow. All right, where we heading, boys? Vem var det som sköt? Jag vet inte. Nej, men... Du... Nej. Nej, fan var det? Det var visst du. Nej, det var det väl inte? Det är väl bara Anton som har en hand cannon. Ja. Det är inte alls det jag. Nej, det är inte du, Anton. Wow, det är någon fan som sköt honom. Jag säger ju det. Vad är det? Ja. Nej. Varför laddar du, Anton? Anton, jag ser dig. Jag såg att det var... Det var inte jag. Vilken tur att det inte var jag. Ska vi gå till Lotan, Iken Doiken? Kina huset där till vänster kanske. Ner mot nordist. När jag var där för... Ja, det är en kista där nu. När jag var där förra gången så var det ingenting. Aj, vad mörkt det hade varit. Aj. Ah, vem kommer komma först? It's me, Usain Bolt. Det ser ut som att Anton kommer komma först, men... Ja gud, jag är på väg redan nu. Men, kommer han kunna göra någonting? Va? Belgradstad. Aj! Aj! Tror du jag lägger mig? Nej, det var en till kista. Nej, det var inget, men det var inget bra i kistorna ändå, så det var inte kul. Jag blockade ju dig som en jäkla kniv. Ja, det gjorde du fan. Jag trodde det bara var en kista där. Moderna. Moderna. Någon som har sniper, by the way. Är det du som är designer? Jag har en semi. Jag har ammo. Jag har ammo. Ja, men ge mig lite då. Tack. Det är lite, va? Bättre än ingenting. Vänta, kylla. Nej. Va? Tyckte jag såg någonting. Ja, det är en kille i moderna huset. Ja. I huset. Ja, jag såg det. Ja, uppe på övervåningen. Japp. Han hoppar ner. I garaget. Död. Japp. Nej, inte alls död. Men träffat. Han är skadad. Nu är han... Ett skott. Ha! Ett skott. Ja, jag träffar honom. Hans mate kommer. Hans mate kommer. Vart? Jag finishar honom. Där. Död. Fick du hans mate? Ja. Jaha. Jupp. You did it. Jag typ med tactical shotgun från typ 100 meter. Så han var låg. Very nice. Trevligt, Angela. Jag känner alla era pappor. Pappor inte farfäder. Ja, jag har en legendarisk. Vad har du för legendarisk kulinarisk grej? En smakupplevelse. En kycklingcurry. Vad fan är det här? Det här skämtet som Frolle drog i videon. Indiernas favoritlek eller vad det var. Curryumma. Curryumma. Var ni så länge nejt? Ja, nej. Ja, gud, nej. Eller? Jo. Men jag har slutat trolla då. Ante, jag ser vad du gör. Är Olle? Aj! Är det så slänger ni? Är det du, kaktus? Vad fan tog det min nu, mina bandage vägen? Jag kastade dem mot skogen. Kolla upp i luften, Olle. Ja, men herregud. Du ser jävla drink. Det är en minigun. Kaktus. Ja. Mata mig. Feed me. 16 eller 13 skott, ja. Feed me. Feed me. Har ni light bullets? Nej, skott... Eller så är det från moderna. Jag vet inte vad. Det var någon sniperskott. Jag vet inte. Åh jävlar, de är nära. Är det bakifrån? Ja, honor kill. Ah. Nej, jag vet fan. Jag vet inte heller. Här med mig! Ja. Och där uppe är en jävel. Här, de är jävligt jättebra. Knocken. Ah, shit! Jag tar två. Oh my god! Nej! Fan, Olle!
herregud! Olle säljer ju mig! Han är... Knockad? Ja, ja, jag tankar. Kom ju när du var knockad. Nej. Jag behöver snipe. Jo, men inte död. Du stod ju på han. Dog... Nej, det är nog mer... Det är mer folk. Vart är... Ja. Vart är han? Här borta. Där, mig. Låt mig ta honom! Ja. Fan! Alltså, mitt laggar. Jag blir arg. Jag blir arg. Olle, jag har medkit om du vill ha. Ja, också. Små minis här borta. Jävla abo. Jävla abo. Jo, men det var ju inte mitt fel. Det är minis där uppe. Nej. En blå tjorre här. Nej, hey, det kommer skott. Det kommer mot oss nu. Det kommer mot oss nu. Vart är de? Oh, jajsika. Vart är de? Nej, han fick mig. Jag vet inte vad han gör. Honom då! En till här kaktus, bra. Olle, hjälp han. Bakom Olle. Ah! What the fuck? Helva killskaka. Alltså mitt laggar så mycket. What the fuck händer? Jag har ett medkit om någon vill ha. Jag har redan. Fan händer, det ligger minis här. Jag har också. Snipe. Skott från Dusty. Aldrig får man någon roar. Från Dusty alltså. Vart fan? Typ där någonstans. Aldrig någon ro. Där nere. Bygger vi stugan? Bygger vi lilla stugan? Hade de något skoj? Ja, där har de. Han är bra för han bygger dubbel. Ser du? Ah, knockat! Wow, det är andra. Vart är yeah, darn it. De är två stycken borta vid stugan fortfarande, karaktär. Ja. De sitter kvar där, jag håller på att heala. Han har sniper. Kryp ner här, Olle. Skynda dig! Ja, chilla! Hörru! Pusha dem, kaktu! Jag vet fan, de kastar nades. Jag bara backar lite. En pushar. Vart är han? Han är nära dig nu. Nedanför dig, bakom dig. Nej! Åh, vad sjuk han är med sniper! Vart är han? Eller är han här? Han är kvar där borta i stugan. Han pushar. Lät som det. Nej. Bakom dig. Där. Kaktukakan har 14 kills. Japp, någon kan hila mig, jag ligger under. Kommer. Vem har 14 kills? Kaktuk. Oh, jävla. Väggen kommer nu, fuck. Har du medkit? Ja, medkits, men fuck hur mycket tar den. Oh, shit. Jag kan inte dö för det här. Åh, ska jag droppa? Johan, hur kommer... Fuck. Oh my fucking god, jag hann precis. Johan, kommer du klara dig? Jag vet inte, jag har fuckat upp bandage. Jag har fan medicin till annars. Men... Ja, du hinner, Jonk. Måste poppa igen. Fan. Johan, ska jag droppa medicin på vägen? Det är lugnt, jag har 10 bandage. Jag fan 1000. Är vi snabbare än stormen? Ja. Spring. Jag var där i alla fall. Nu Jonk. Bra. Jag måste fan ta mig. Snart kanske den börjar ta 3. Eller ja, mer. Jag... Fuck, den tar 5. Den tar 5. Jävlar.
Ja, jag kommer krypa in. Kommer du klara av? Nej, jag är nog körd. Klarar du av? Jag är körd. Ska jag rädda dig? Nej, det kommer inte. Den tar 5. Oh, scheisse. Jag är körd. Jag ska starta om min dator nu och fixa lagget. Nej, Johan. Fuck. Ja, är någon vi må ha? Är de vid dig? Kom igen nu, Kakan. Är de nära dig? What the Nej. De skjuter mot mig nu. Försöker se vart de... De är i alla fall framför... Jag tror de är på andra sidan. De är vid de stora husen på andra sidan. De har cirkeln. Är de 4? Jag vet inte. Förmodligen. Åh nej. Jag tror de är 4. Och då är vi körda. Olle, gå inte åt det där hållet. Gå åt andra hållet. För annars måste du korsa vattnet. Fast alltså jag hade typ velat korsa vattnet. Ska jag gå? Nej men hallå, vi korsar vattnet så vi kommer. Hitåt. Jag vill typ korsa vattnet. Du kan ju snipa ja. 2 sekunder senare. She said, do you love me? I tell her only partly. Only love my bed and my mom. I'm sorry. Fast hela ön är inte i cirkeln. Fuck. Kan du bygga plattor och sen så drar du? Vad fan sen skjuter de ifrån? Stora husen tvärs över. Loot Lake? Japp. Yep. Inte på ön utan de stora husen tvärs över. Det här var fan det segaste jag gjort. She said, do you love me or tell her only part? De skjuter grenades. Sorry. What? Oh, god damn it. 2 stycken alltså. Fuck. Åh, knockout. Fucking skate. Ja, de vet vart jag är också, så det är ju fucking GG. Jag har inget medkit, så jag är fucking körd. Jag har bandag, så du kan inte ta min... Ett skott med skorv så du dör alltså. Jag har vattnet, jag dör. Jag kommer dö. Men kan de träffa mig? Ah, vad tråkigt. Ett skott, kapp. Men kan de träffa mig? Åh, herregud. Frågan. Och så någon annan som dödar dig nu, typ. Nej, vad fan kan jag inte... Så. Pushar mitt nu som de sämst. Han slår sönder och får kolla ju den. Oj! Har du inga is eller? Nej, jag har inga is. Åh, Kobe! Kobe fucking brilliant. Oj. Aj! Ah. Oh. Jag vill bygga... Där uppe. Du hade lätt kunnat klirra typ rollen i Jordan i Batman här. Man hade startat. Ja, fan. Nu kan du väl ställa ut dansa bara. Nu är någon nära, tror jag. Nej. Det är en som har dött ju. Pushar de det inte bara? Det är en som har dött. Det var Olle som dog, tror jag. Men kom då! Varför pushar de det inte? Jag fattar. Oh, yes! Oh. Jävlar, han är ju fan nära. Men, kul. Det kom stormen också, eller? En är knockad, en är knockad. Oh! Nej, stå här! Ej, vänta, va?
Det är inte, det är ju fan två lag. Ja, det är två lag. Fuck! 14 kills alltså. Sörstor med assistiala lol.